1, 2, 3, 1, 2, 3. Just det. Det är väl nollgradigt strax. Det är en tisdag idag. Tisdag den 30 januari år 2018. Gagarin här uppe på taket i Rinkeby. På sändarplatsen för 91,1 MHz. Vi ser en väldigt vacker vy över Stockholm. Solnedgång där borta. Det är väl sydvästra Stockholm. Mot Ekerö, Bromma, Vällingby. Här har vi den fina gånggatan i Rinkeby. Det är jättefint här. Där uppe har vi ett flygplan. Här uppe har vi antennen till 91,1. Oj, jag måste fixa de här stavlidorna. Då ser de har lossnat. Bäst jag går in innan jag blir förkyld. Först är vi mot Sollentuna, Kista. Hela det nya höghus har kommit upp som det här rakt framför här. Perfekt för en radiosändare på det taket för en antenn. Den ligger säkert en 20 meter högre än vad det här taket är. Skulle förbättra räckvidden också avsevärt. Har vi skraporna i Kista där borta? Rakt framför har vi en annan del av taket här. Där uppe har vi ett flygplan som flyger mot Arlanda. Här har man faktiskt monterat solceller på det här taket. Men ja, just det. Det är snö på dem just nu. Så att, de gör inte så mycket verkan. Nu tror jag ska faktiskt knata in här. Klart slut.